var minst sagt upprörda känslor när anställda vid Becton Dickinson i Helsingborg demonstrerade mot företagets kommande utlandsflytt. Uppemot ett hundratal personer hade samlats på fredagsmorgonen utanför företagets lokaler på Gåsebäck. You cowards! Show your faces! Efter en stund kom vdn Hasse Bengtsson ut tillsammans med moderbolagets vice vd John Hansson. Men några raka svar till varför företaget valt att avveckla verksamheten i just Helsingborg blev det inte. We have a successful company here. Well, with good profit. That's what we are here to discuss with your representatives today. But the decision is taken already. We have no chance to change it here. Alltså jag blev förbannad när jag lyssnade på det dravlet som han höll på med här. Han sa ju ingenting i princip. Det är bara pinsamt. Men jag hade inte förväntat mig någon annan, för jag har ju hört hur han snackar. Och jag tror inte han lyssnar heller. Så att, men vi ska ju träffa de här tre herrarna med klubbarna. Klockan 10 ska vi träffa dem. Så får vi ställa lite mer frågor. Det här går inte mycket i alla fall. Vilka är dina frågetecken kring det här? Alltså frågetecken för mig är att företaget har aldrig varit intresserad av att diskutera om vi skulle kunna effektivisera här. Överhuvudtaget. Och då har vi dratt slutsatsen att det handlar inte om pengar utan politik. På hans nivå, det var han Johan Hansen som står här. Det är politik, inget annat. För vi är framgångsrika här. Det finns andra sajter som går betydligt sämre än vad vår gör. Och amerikanernas egen produkt är fullkomlig katastrof. Men det nämner de inte. Vad tror du att den här demonstrationen får för effekt då? Ja, man hade ju hoppats att det får någon effekt, men om inget annat så har vi i alla fall visat att vi är missnöjda. Att vi inte accepterar vilket skit som helst. Det är väl vad jag tror i alla fall. Men beslutet att de flyttar, det tror jag inte de skulle upphäva nu, för då skulle de ju stoppa huvudet i sanden ungefär. För snart en månad sedan, den 4 februari, fick de anställda på Becton Dickinson beskedet. 380 personer mister sina jobb på det amerikanskägda medicinteknikföretaget i Helsingborg. Produktionen flyttas istället till låglöneländer som Mexiko, Indien och Singapore. Och beskedet har så smått börjat sjunka in hos de anställda. Men fortfarande är det svårt att greppa. Just nu är det ju, ja, man förnekar stadiet. Att det har inte hänt liksom. Men ja, det kommer ju fatten förr eller senare. Det är ju inga jobb att söka direkt. Det är kass arbetsmarknad just nu, så att där finns ju inte så mycket möjligheter. Att man har goda kunskaper här och kan mycket här, det kanske inte gynnar någon annan arbetsgivare. Även om det ser dystert ut för personalen i Helsingborg, finns det hopp om en fortsättning. Vi är ju fullt inställda på att vi ska rädda fabriken kvar här. Genom opinionen, och det har vi redan startat med ute i Europa. Okej, okay, thank you.